Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle göra en look med varje palett ifrån Technics 9 pan paletter. Det är någonting som ni har bett om jättemycket. Jag gav förslaget i videon där jag testade paletten första gången, som för övrigt gick jättebra, som ni verkar tycka var jättekul. Jag vet att det är på riktigt flera hundra utav er som har varit och köpt Technic-paletterna. Och jag beställde allihopa, jag hittade de tre som jag köpte på Dollarstore, där vi pratat om sen tidigare. Och resten beställde jag ifrån deras egna hemsida. Och jag beställde alla i den här uppställningen då, förutom den som skulle vara en dupe på Gems från Huda Beauty, för att den var bara skimriga och det är inte någonting som jag kommer att använda. Så det här är alltså alla då, och det är en hel del paletter. Jag har använt alla fler gånger än det jag har spelat in idag, eller det som ni kommer få se idag, men ni kommer få en look med varje palett i den här videon, så håll i er. Sen vill jag också säga det att ljuset och vinklar och sånt ändras lite, för att jag har spelat in det här över ganska lång period, ungefär 6 veckor. För att jag har haft väldigt mycket att göra, och de här har liksom varit när jag ändå ska sminka mig till jobbet och såna här grejer. Så jag ber om ursäkt om sånt är lite störande, men jag tror att det går bra oavsett. Men först ska vi prata lite om paletterna, och jag tänkte visa er både swatches och hur de är. Hur de ser ut alltså. Men det jag kan säga är att paletterna i sig är jättefina. De kostar 5 pund, alltså cirka 60 kronor styck. Det är en av den bästa formulan som jag någonsin har testat i den här prisklassen. De matta är pigmenterade, de är inte fläckiga, de är lättbländade. Det är någon skugga i någon palett som inte har varit riktigt lika fin, men det pratar jag om as we go liksom i den här videon. Skimrarna är överlag fina, inte superintensa, men väldigt väldigt fina. Jag vet också, jag har inte använt det i den här videon, men det går att använda lite Fix Plus, setting spray, whatever, på penseln. När man lägger på dem så blir de ytterligare lite metalliska, men jag tycker inte att det har behövts. De är fina, de är väldigt pigmenterade, väldigt lätt att jobba med, och det är en bra blandning utav färger. Men nu ska jag börja gå igenom dem en och en. Vi börjar här bara i en, jag har ingen aning, jag bara tar en. Det här är Technics Pressed Pigment Palette i färgen Hypnotize, och det här är den lila varianten som är väldigt, väldigt fin. Det är 3 matta och 6 stycken skimriga. Det är lila duochromes, det är en bra blandning, alltså från mörkt till ljus i de matta. Superfin palett. Det här är alltså den lila varianten och en av mina personliga favoriter. Älskade denna, den här har jag använt flera gånger och jag tycker att det där är så himla fin. Sedan är det den som jag faktiskt, den looken som jag är mest nöjd med, är den blåa jag gjorde, och det här är alltså Technics Pressed Pigment Palette i Captivated. Och ni kommer ju se den här looken sen då, men jag älskar hur den här såg ut på min hud. Den här är så himla fin, de blåa är superpigmenterade, den här limegröna är magisk. I denna så är det 4 stycken matta och 5, nej vad sa du nu, ja precis, 4 stycken matta och 5 stycken skimmer. De 2 turkosa, så det turkosa skimret och det turkosa matta, är 2 av de finaste turkosa skuggorna som jag någonsin har sett. De är fenomenalt fina, väldigt, väldigt fin palett. Sedan är det den gröna, och det här är alltså Technics Pressed Pigment Palette i färgen Mesmerizing. I denna så är det 3 stycken skimmer och resten, alla 6 alltså, är skimriga. Här var det ju en skugga då som gick sönder för mig. Jag har märkt det att de är ganska, vad ska man säga, de är ganska känsliga skimmerna för att gå sönder. Det är flera stycken som har gått sönder under tiden jag har använt dem, men de har pressat tillbaka väldigt fint i pansen med isopropanylalkohol. Så de har applicerat jättefint på ögonen även efter. Det här är den gröna alltså, och om jag inte sa det så är det 3 matta och resten skimmer. Fantastiskt fin palett. Sedan är det den varma, bruna, orangea, tegelfärgade, och det är Technics Pressed Pigment Palette i färgen Enticing. Och det här är ju en varm, neutral dröm för många. Det är desto mer matta i den här, det är 5 matta och 4 skimmer. Fenomenalt fin palett. Alla som gillar varma neutrals borde äga den här. Väldigt, väldigt fin kvalitet.
Sedan har vi Technics Pressed Pigment Palette i färgen Intrigued. Och det här är den rosa varianten. Och i den här så är det 4 stycken matta och 5 stycken skimmer. Och återigen här så går det från väldigt ljus till väldigt mörkt. Väldigt bra val av matta. Väldigt fina skimmer, lite duochromes. Väldigt vackra. Också en av mina personliga favoriter. Rosa, lila, blått är ju just nu mina favoritfärger på ögonskugga. Och sedan är det den som jag har på ögonen just nu i talande stund, och det är Technics Pressed Pigment Palette i färgen Tempting. Och den här är betydligt mörkare och smokigare än de andra. Det finns en svart, det är brunt, det är neutralt, det finns också en silver här i, väldigt väldigt fina. Det är 4 stycken matta och 5 stycken skimmer som är extremt pigmenterade och väldigt mörka matta skuggor som är väldigt väldigt fina. Så där har ni fått lite swatches på paletterna, ni har fått en liten inblick hur de ser ut, och det var det som jag tänkte att jag skulle säga. Jag tycker de här paletterna är definitivt värt varenda liten krona som det bara går. Jag tycker verkligen att om ni gillar färgen att ni ska köpa dessa. Jag har alltså gjort en look med varje palett i den här videon. Är det så att ni vill ha fler såna här videor med fler looks från de här paletterna, så gör jag det mer än gärna. Men här får ni alltså 6 stycken looks, jag hoppas att ni kommer tycka om dem. Okej, så den här looken har jag använt Intrigued till. Det är alltså den rosa tonade paletten. Och som ni ser har jag redan gjort det första ögat. Men nu gör vi samma sak på det högra. Och det är först primat med P. Louise Base, och just nu använder jag den i färgen 02. Jag börjar med att ta en MAC 217S och den mörka rosa som är i paletten för att djupa upp första delen av haloaget. Och det här lägger jag alltså då i inre och yttre kant av ögat. Direkt uppe på det så tar jag den här lite ljusare rosan som är nere i det högra hörnet. Och applicerar med samma pensel precis över den mörkaste rosan som jag precis har lagt. Sedan tar jag en liten blending brush, den påminner lite om den jag precis använde. Den är tyvärr obrandad, eller det är Morphe, men den har inget nummer på sig. Och den här är lite hårdare, vilket jag tycker är bra att blända lite. Alltså den är lite strävare i hårstråna så att de flyttar produkt lite bättre. Den är inte lika bekväm, men den flyttar produkt lite bättre. Så nu går jag över kanterna och bländar ut dem tillsammans och var och en för sig. När jag har bländat ut det värsta så tar jag en Sigma E40, alltså en stor, mjuk, fluffig borste. Och tar den här ljus, nästan orangea, eller korallen kanske, blandat med den ljusaste matta här uppe. Och bländar alla kanterna så att allting är perfekt. Sedan gör vi om alla stegen så att jag ser till att alla färger har perfekt pigmentation. Sedan tar jag en concealer och jag kommer använda MAC Studio Fix, och den lägger jag ut på min hand så att det inte blir rosa i tuben. Och sedan tar jag en platt borste, det här är Linda Hallberg 305, och skär ut mitt halo i mitten av ögat helt enkelt. Sedan tar jag en pensel, det här är en Beauty Bee Blending Brush, och går över kanterna. Först tar jag bort lite överflöd i mitten av concealerområdet, sedan kommer jag att blända kanterna in i skuggan liksom. När concealer ligger där den ska så börjar jag med den mörkaste skuggan längst ut och jobbar med mer och matta in så att det blir en fin övergång, och sedan kommer jag lägga skimret i mitten, och jag kommer använda alla tre, de rosa, den mörka, den mellan och den här lite ljus koralliga färgen. Sedan kommer jag lägga den här skimriga uppe i det vänstra hörnet, uppe på själva haloet som jag precis har målat ut. Och allt det här gör jag tillsammans med den där Morphe brushen. Den skimriga skuggan applicerar jag med den här platta penseln ifrån Beauty Bee. Och där är egentligen ögonlooken färdig, men jag ska gå bort, sätta på ett par lösögonfransar, göra min bas, göra klart ögonen och sen så pratar vi lite till. Nu har jag gjort klart resten av min bas, det kommer en video på den, den är antagligen redan uppe, det är när jag testar Eden Minerals. Jag kommer ta alla skuggor som jag använder uppe i mitt crease, alltså den mörkaste, den rosa och den lite mer koralliga under mina ögon för att skapa lite dimension även under. Och jag har inte använt super mycket täckning under ögonen idag, så därför så tar jag ganska mycket ögonskugga under så att det gömmer det lite. Och där är egentligen looken färdig! Okej, så den här skuggan här uppe, den hamnade bara ut nu, men jag har plockat upp och lagt
en massa bitar i bomullspad. Jag får försöka pressa tillbaka lite så att jag har alla färgerna. Så, nu är det dags att köra igång då. Jäkla tråkigt att paletten gick sönder, men det är lugnt. Idag hade jag tänkt att vi skulle göra ett half cut crease med den turkosa slash blå varianten av Technics palett som heter Mesmerizing. Jag har beställt den här specifika på technickcosmetics.com. Jag har redan primat mina ögonlock med Peel Away Space i färgen nummer 2. Och som sagt, det är ett half cut crease som står på, ska man säga, beställningen. Så det kör vi på. Jag börjar med att ta en Luxi 229 som är deras taper blending. Det är en ganska liten blending brush. Och den mörkaste utav dessa turkosa. Det är 2 stycken turkosa matta i den. Och jag kommer börja med den mörkaste av dem. Och packa på i ytterkant. Precis som vanligt när jag gör ett half cut crease. Alltså wow, vilken fin färg. Den är verkligen pigmenterad. Inte ett dugg fläckig på något vis. Och superfin och verkligen så här strong liksom. Jag gillade den här super mycket. Jag kommer ta samma pensel, alltså Luxi 229, och ta den ljusare turkosa och blända. Och jag kommer blända båda dessa skuggor in på ögat så att vi kan skära ut creaset sen. Jag kommer bara använda de här 2 matta. Det finns också en lite typ mörk militärgrön typ, men jag kommer inte använda den idag, utan jag vill fokusera på att göra ett ganska färgglatt turkost öga. Så jag kommer fokusera på de här skuggorna, jag kommer byta mellan penslar, jag kommer packa på, blända, packa på och blända. Och ja, så himla fina verkligen. Okej, wow, vilka fina skuggor. Alltså jag har sagt det förut, det här är några av de bästa, alltså billigare skuggorna som jag någonsin har testat. Det här är som sagt 5 pund, det är nästan ingenting. De flesta av oss kommer ha råd med det. Och wow, vad fina skuggor. De här är pigmenterade, lättbländade, lätta att blända ihop. Superfina på alla sätt och vis. Så att de här 2 matta är fenomenala. Nu ska jag skära ut mitt crease med concealer. Det har ni sett mig göra 10 000 gånger, men jag gör det i alla fall. Och det gör jag med concealer och en liten platt borste, bara för att få en skarp kant. Alltså jag älskar hur mina ögon ser ut med ett half cut crease. Jag vet att det blir lite uttjatat ibland, men wow, det är så fint. Jag tar den här fluffiga borsten som jag använde förut, som för övrigt är en Luxi 227. Tar lite av den mörkaste och bygger in uppe på cut creaset så att det blir en fin gradient liksom. Älskar dessa färger alltså. Shit vad klara de är. I love it. Nu tar jag en MAC 242S och kommer börja med den här skimret längst ner till höger och packa på locket. Jag ska också på fingret ta den här som är längst upp till vänster, för det ser ut som en mer, ja precis, det är typ mer som en topper shade som ser lite glittrig ut. Super fin. Alltså wow, verkligen. Det jag kan säga är, precis innan jag började filma just den här videon idag, så har jag precis gjort klart Jeffree Star Jawbreaker palette. Jag har gjort en 5 looks med den. Och om man jämför då med en palett i den prisklassen, så är de här skimrarna inte lika fina. De är lite pudrigare, de tar lite längre att bygga upp, de är liksom inte lika krämiga. Men resultatet i sig är ju fruktansvärt fint. Det är bara det att man får jobba lite mer med skimrarna. Sedan kan jag också säga det att jag tycker att de matta är väldigt lik en dyr formula. Jag vet inte riktigt vad de har för svart magi i de här teknikpaletterna, men de matta är ju minst lika bra som några av mina dyrare paletter från Jeffree Star eller Anastasia eller vad som. Det är verkligen super fint. Men jag ska sätta på ett par fransar nu. Jag ska göra min bas precis som vanligt, sen gör vi klart underfransarna och sen ser vi hur det ser ut. Okej, så med den här varma bruna paletten så kommer vi, som heter Enticing, kommer jag att göra ett varmt brunt smoky eye. Det blir ingenting superavancerat, men jag känner verkligen för ett basic bitch brunt smoky eye. Och det är precis vad vi ska göra idag. Jag har redan primat mina ögonlock precis som vanligt med Peel Away Base i färgen 02. Och nu börjar vi själva sminket. Jag börjar med en pensel från Ico Tools, jag vet inte vad den heter, den är ganska hårt packad men ganska stor. Och lägger den här mörkt bruna nere i det högra hörnet och packar det över hela mina lock. Okej, nu när jag ser ut som en panda då, så vill jag säga att det är väldigt, väldigt mycket pigment i de här skuggorna. Något, alltså vad ska vi säga, mjuka, alltså smuliga, det blir både kick-up i pannan, jag blir ganska ordentligt brun under ögonen, men
väldigt, väldigt fin, pigmenterad och lätt liksom påpackad på locket. Mycket, mycket fint faktiskt. Sedan kommer jag gå in med den här lite varmare bruna som är bredvid och lägga precis över det här. Och det gör jag med en liten borste ifrån Beauty Bay Collection. Jag tar en MAC 217S och bländar kanterna med, men jag kan säga det att den här varma bruna är minst lika fin, väldigt pigmenterad, lätt att packa på. Nu ser jag fram emot att se hur de här ska blända, så jag bländar försiktigt i kanterna så att jag inte blåser ut det för mycket, och så får vi se hur det känns. Ser verkligen ut som en panda just nu, men det brukar lösa sig i slutet. Jag tar en fluffig borste, den här är ifrån Smashbox och det är deras Shadow Blending som är väldigt mjuk och fluffig. Och sedan tar jag den här varma gula längst upp till vänster och bländar över det här så att det blir tre färger i liksom en gradient, och så det blir fint och vackert och bra. Oh, så mycket panda, men det brukar bli bra i slutet. Nu är det lite sådär, ska jag ha skimmer, ska jag inte ha skimmer? Jag ska börja med att ta bort allt överflöd under ögonen. Som ni ser är det ganska mycket, jag har inte varit försiktig, men jag tycker att det är mer än en vanlig ögonskuggs, vad ska man säga, fallout. Men skuggorna bländade jättefint, de är superpigmenterade och de är inte fläckiga på något vis, vilket är bra. Men jag tar bort det här lite så ska vi se om jag ska använda skimmer eller inte. Jag känner mig ganska nöjd med pandaögonen, det kommer se bra ut sen med annan skugga, basen, fransar och sådär. Men jag kommer ta den här färgen som är lätt brons, lägga i mitt inner corner och kanske lite under mitt bryn. Superfint, men jag sätter på mig min bas och gör underögonen, fransar och allting. Jag kommer använda samma tre skuggor som jag använt nu, under också, så ingenting speciellt. Och sen får ni se hur det blir. Så, nu har jag gjort klart ögonskuggan. Jag har Octavia Lashes ifrån Lia Hanna Cosmetics på ögonen. Och jag har gjort min bas. Jag älskade denna, det var superfin pigment i alla matta. De bländade fantastiskt vackert. Det skimret som jag testade lite grann ser väldigt metalliskt ut och väldigt intensivt. Så överlag tycker jag att den här paletten också får ett stort tumme upp. Och jag tror verkligen att många skulle gilla den här alltså. Wow, wow, wow. Nu hoppar vi vidare till nästa. Okej, då kör vi nästa lilla teknikpalett och det är Captivated och det är deras Pressed Pigment Palette givetvis. Och det här är alltså den blåa. Den här gick sönder nu när jag öppnade den, men jag pressade tillbaka den med alkohol, så den kan jag inte använda för den är soaked with alcohol. Jag tänkte göra någonting blått i lite fashion till mina nya naglar. Det är mitt i en video jag vet, men jag har varit och fixat naglarna och jag ville göra någonting riktigt blått och härligt inför jobbet idag. Så jag kommer fokusera på de blåa skuggorna, de är ju typ alla blåa, men det blir riktigt, riktigt gött. Jag har precis som vanligt primat mina ögonlock med P. Louise Base i färgen 02. Det är allt jag har använt på senaste. Jag vill testa den här från Anastasia lite mer, men just nu så använder jag bara P. Louise. Och jag vill använda samma bas på alla dessa paletter så vi får en jämn liksom, vad ska man säga, en jämn jämförelse. Jag börjar med en Makeup Store Blender Medium 711 som är en ganska hård liten borste. Och färgen längst upp till vänster som är en mörkblå. Och den packar jag på inner och utekant, för ja, det blir det till Hawaii. Okej, jag har packat på den blåa, den är väldigt väldigt pigmenterad, väldigt fin att jobba med. Inga konstigheter, precis som de andra matta. Matchar verkligen mitt fina blåmärke här nere efter att jag har varit hos tandläkaren, tycker ni inte det? Nu tar jag en annan pensel, jag kommer ta en Sigma E36 och gå in med den här lite mer turkosa eller ljusare blå och blända över kanterna av den här. Och det kommer jag fokusera mest tid på, för det är viktigt för att det här haloet ska bli ordentligt fint. Så jag fokuserar verkligen, packa på, bländar ordentligt så att det blir en fin gradient all over. Det tog en liten stund. Jag gick också in med en lite större pensel, den här ifrån Morphe, det är M433, och gick över kanterna för att mörka upp det mörka lite igen, för att jag lyckades blända bort lite av kanterna. Men de byggde upp väldigt väldigt fint, det la sig väldigt fint på ögat. Just nu så ser det helt tokigt ut, precis som vanligt när jag börjar en ögonlook. Men jag tänkte prata lite om falloutan, det är lite fallout, men jag har också packat på ganska oförsiktigt, det vi pratade om tidigare. Det är också blått så det syns ganska tydligt, men jag måste vara noga med att få bort allt det blåa under ögonen, annars kommer jag att se supertrött ut hela dagen. Så jag kommer ta bort det här och skära mitt crease med concealer. Ni vet, jag har sett mig göra detta tusen gånger, men jag lägger alltså concealer på en liten pensel och skär ut som en fyrkant typ i mitten av ögat. Som vi sen ska fylla med lite annan färg. Jag älskar när själva kattet blir perfekt. Innan jag fortsätter och går vidare till nästa steg så tar jag samma fluffiga borste som jag hade tidigare.
Och det är viktigt att den är fluffig tycker jag, annars blir det hårda kanter igen. Sen kommer jag ta först dit utan den mörkblåa skuggan och lägga alla längst ut och sedan lite ljusare för att få en liten gradient liksom. För att jag vill att det ska vara välblandat från alla håll. Jag är lite osäker på vilket skimmer jag ska använda. Den här turkosa ser ju väldigt fin ut. Den tror jag att det får bli. Den blåa var ju också i och för sig. Nej, jag tror att jag tar den här som är mer turkost uppe i det högra hörnet. Och den lägger jag då över hela locket där det liksom är concealer, det vi precis har gjort. Och ser hur det känns, så får vi se. Vi tar det därifrån. Alltså wow, den där turkosa var så fin. Den är inte super blinding. Den är lite glittrig, vilket jag verkligen tycker om. Och när jag flyttar huvudet, jag vet inte om ni kommer se det i kameran, men när jag flyttar huvudet så ser det perfekt ut. De matchar mina naglar, I love it. Nu går jag och tar på mig lite fransar och lite så. Sen ska jag spela in en annan video till ansiktet som ni antagligen redan har sett när den här videon kommer ut. Och sedan så pratar vi lite till om ögonskuggan givetvis. Jag kommer också lägga lite av det blåa och det under ögonen. Precis som jag har gjort, inga nya färger. Och jag säger givetvis till om några åsikter har ändrats. Så, nu är den här looken färdig. Alltså det blev så himla bra. Jag la samma skuggor som jag hade uppe nere, men jag la också den här lite mer limegröna i mitt inner corner. Jag tycker att det blev super super bra. Ja, vad ska jag säga? Jag gillade den här jättemycket. Captivated, mycket mycket fin palett, mycket bra palett, mycket bra kvalitet. Precis som de andra, det känns som att det här är ett väldigt genomgående tema. Så, super super kul palett. Nu ska jag göra mig klar och åka till jobbet. Då kör vi igång ytterligare en look och den här gången ska jag använda den lila som heter Hypnotize och den är extremt, extremt fin. Det är alltså en lila palett och den är tre matta och resten skimmer. Jag har redan primat mina ögonlock, precis som vanligt med Peel Space i nummer 2. Idag ska jag göra ett sånt här cut crease med glitter. Jag fick extremt mycket bra feedback när jag gjorde en sån i min Jawbreaker video. Och det var så många som ville se varianter utav den och det tänkte jag att vi skulle göra idag. Så jag kommer framförallt använda en eller två skimmer och två matta typ. För att verkligen mappa ut ögat. Sen kommer jag också då komplettera med glitter givetvis. Men det pratar vi mer om när vi kommer dit. Jag ska börja med, eller basen är ju redan lagd, jag ska bara fixa till den lite grann. Sedan kommer jag att börja buffa in i mitt crease och jag kommer gå in med den ljusaste rosa och den mörkaste lilan då. För att få en liten gradient. Jag behöver alltså inte vara superförsiktig i den här looken. Om ni såg den turkosa looken så vet ni vad jag menar. Jag kommer börja med att ta en MAC 217S och packa på den mörkaste lila över hela mitt crease och blända ut den sedan med den ljusare lilan eller rosan. Och det gör jag på ett väldigt, inte slarvigt sätt, men jag behöver inte vara superprecise eftersom jag då ska använda ett skimmer över. Den mörka lilan, super super fin, väldigt väldigt pigmenterad, väldigt mycket mörkare än vad jag tyckte att den var i själva pärnen, men super super fin på alla sätt och vis. Jag tog också halvvägs in en Zoeva Lux Soft Crease, alltså 221, och har bländat kanterna lite grann. Men innan jag bländar klart så går jag in med ytterligare en rosa och jag går in med den ljusaste rosa, eller lila, vilket man nu vill kalla det, mauve kanske. Och blända kanterna, och här fokuserar jag verkligen uppåt, för det är det som kommer synas. Där jag har lagt det mörka här nu, där kommer framförallt att glittret att vara sen. Så jag fokuserar uppåt så att det blir en fin fin blend. Okej, det här var några av de bästa matta i alla paletterna hittills. Jag älskade den mörka lila, den är jättefin, inte tog patchy. Gick jättebra att bygga upp och blända, inga som helst konstigheter. Jag kommer att ta en concealer och rensa upp lite grann. Jag behöver inte vara jättenoga återigen, det ska vara glitter och sånt där sen. Men jag tar en concealer bara för att få bort det värsta ner på locket, för där vill jag använda ett ljusare skimmer. Så det gör jag nu. Som sagt, cutcreaset behöver inte vara perfekt, men jag har skärt ut det. Nu kommer jag att gå in med ett skimmer på locket och jag tror att jag kommer blanda lite olika. Men jag tror att jag kommer fokusera på mittenraden och blanda lite tills jag hittar det jag vill. Och jag sätter det bara lite slarvigt över locket så att vi får lite fin bas där. Jag fick ta ganska mycket för att det skulle bli helt jämnt på locket, men jag tycker allmänt att det är väldigt väldigt fint, väldigt bra, väldigt pigmenterat, inga som helst konstigheter. Nu kommer jag använda en blandning utav lite olika glitter. Jag kommer fokusera på det här glittret ifrån Illa Maska och det är deras Jewel Vinyl och det är i färgen Stardust. En utav de finaste glitter jag äger.
Men jag kommer eventuellt också plocka in lite ifrån Glitter Nisti. Det här är lite större bitar utav rödrosa. Och sedan har jag också plockat fram Heavy Metals Glitter Eyeliner ifrån Urban Decay i färgen Catco. Det här blev ju jättebra, det var nu blev det lite mer som jag hade tänkt mig. Jag använde alltså alla tre glittergrejerna som jag pratade om. Superfint. Men jag tar på mig ett par fransar, gör min bas och sådär och sen får vi se hur det ser ut. Jag såg nu att ljuset var ganska off när jag spelade in det här, men jag hoppas att det är okej i alla fall. Nu är jag färdig, jag har gjort min bas och allt sådär. Jag är supernöjd med den här looken, jag tycker att det blev så himla fint. Om ni undrar vad jag får fransar så är det Amber Lashes ifrån Lia Hanna Cosmetics. Så himla fina, det är mina absoluta favoriter. Basen har jag spelat in till en liten Instagram tutorial så ni kan kika in där. Men jag har mycket grejer ifrån Isadora på ansiktet och glowet är Anastasia Beverly Hills Sugar Glow Kit. Och så är det läpp ifrån Idun. Men det här var i alla fall en av mina favoritlooks hittills. Men det kommer som sagt lite mer. Okej, då ska vi börja på den sista paletten och det är Tempting. Och det är en mer brun variant, den är jättefin. Väldigt neutral brun snarare än den varma bruna som vi använde förut. Jag har redan primat mina ögonlock och det har jag gjort med Peel Away Space i färg nummer 2, precis som vanligt. Nu tar jag en liten eyeshadow seed brush ifrån Elf och packar på den mörkaste bruna längst ut i mitt på mina öga helt enkelt. Okej, den här mörkaste bruna som alltså inte är den svarta ser svart ut. Det är så mörkt, oh my. Men det blir säkert jättefint i slutet kan jag tänka mig. Jag kommer ta två av de ljusare bruna, båda två, och ta en fluffig borste och blända kanterna precis som jag alltid gör när jag gör ett half cut crease. Jag börjar med nästa färg och sen nästa färg och bländar ut det här. Och det är väldigt, väldigt, väldigt mörkt just nu. Så att jag vill försöka ljusa upp det här lite grann. Vi kommer få göra ett stort cut crease så att vi får in lite av skimrarna. För att jag kan inte ha så här mörkt känner jag till jobbet. Men jag bländar i alla fall ut den här ögonskuggan och det gör jag med Lux Defined Crease ifrån Zoeva. Och det kommer nog ta lite stund för det är en väldigt mörk skugga. Men jag bländar som sagt in de här ljusare bruna i creaset. Okej, de här var riktigt, riktigt fina att blända. Jag tänkte som sagt inte att det här skulle bli så här mörkt, men nu är det vad det är. Det har ramlat ganska mycket under ögonen, ingen jättefara direkt. Det är så det brukar vara, jag packar på det på en kladdig bas. Och jag vill ha så mycket pigment som möjligt så jag packar verkligen på. Och då ramlar lite ner, man kan vara mer försiktig tror jag och inte ha det hända liksom. Men super super fint. Nu ska jag skära ut ett half cut crease. Jag kommer gå ut på den ganska lång för att jag vill inte ha det så här smoky. Även om det kan vara jättefint ibland så vill jag inte ha det när jag ska till jobbet. Så jag kommer att skära ut mitt cut crease med en concealer och en liten pensel. Och så får vi se hur det känns efter det. Jag ska också torka upp under ögonen. Ja, då har jag skärt ut det med concealer då. Nu kommer jag gå in med några av skimrarna. Jag tror att jag kommer fokusera på den här lite mer bronsiga och den här lite ljusare. För jag vill som sagt ljusa upp det här ganska ordentligt så att det inte blir så mörkt. Och det gör jag givetvis med en platt pensel för att packa på skuggorna så mycket jag bara kan. Och blända i kanterna så att det blir en jämn övergång mellan det matta och det skimriga. Nu känns det mycket bättre när man har lagt upp lite ljusande. Det här var superfint. Jag tänkte också då att jag lägger lite glitter i Globe, alltså där jag har skärt ut. Och det gör jag med Heavy Metal Glitter Eyeliner från Urban Decay i färgen Midnight Cowboy. Och det gör jag alltså precis där jag skärt ut med concealern. För att sharpen it up a little bit. Beautiful! Nu går jag och gör min bas, sätter på lite fransar och sen ska vi faktiskt avsluta den här videon. Gud vad sjukt, det här har tagit sin lilla tid. Men jag går och gör allt det där så syns vi strax. Så nu har jag gjort min bas och jag måste säga att jag älskar den här looken också. Det känns väldigt så här sultry och lite sexigt så. Spontant med Tempting så funkade den precis lika bra som de andra paletterna. Ni vet att jag älskar dem i det här laget, jag har också pratat om det i introt. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon och att ni gillar det hästjobbet som jag har gjort för att få det här att funka. Jag vet att det är lite olika vinklar, lite olika ljus och så, men jag hoppas att ni accepterar och tycker att det är okej ändå. Tack så mycket för att du tittade, det var väldigt kul att ha det här. Glöm inte bort att de här finns på technikcosmetics.com och dollar står då finns några av färgerna. Så tack så mycket för att du är här, ha en fantastisk dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!